Nesta. Quadrering, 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 quadrering. Allihopa är quadrering. Vi måste göra det. Så har vi 3x i kvadrat. Addera med 2 multiplicera med 3x. Multiplicera med 4. Addera med 4 och upphöjt till 2. Subtrahera med. Parentes där. 4 i kvadrat. Subtrahera med 2 multiplicera med 4 multiplicerar med 3x. Addera med 3x i parentes där upphöjt till 2. Är lika med den andra så har vi 2x i parentes upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med 2x. Addera med 3 och multiplicerar med 3. Addera med 3 upphöjt till 2. Vi tar alla steg. Så vi har 3 upphöjt till 2. Så tar jag med 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med 2x. Addera med 2x upphöjt till 2. Jag inser nu att det finns lättare sätt att göra den här. Jag ska göra den i slutet av den här videon också. Så att ni ser två sätt att göra det. Så har vi 9x upphöjt till 2. Och sen har vi addera med, jag tror det är lättare det nästa. 24x addera med 16. Sen subtraherar vi med 16. Och sen har vi negativ negativ så får vi positiv. Vad blir det? 24x och sen negativ 9x upphöjt till 2. Är lika med. Har vi 4x upphöjt till 2. Addera med 12x. Addera med 9. Subtraher med 9. Addera med 12x. Addera med 4i. Subtraher med 4 menade jag. Fyra x upphöjt till 2. Så den är 0, den är 0. Den är 0. Den är 0. Den är 0. Så vi har 48 x är lika med 24 x. Då har vi 48 x subtraherar med 24 x är lika med 0. Så har vi 24 x är lika med 0. Därför x är lika med 0. Och som jag har lovat så vi ska ta ett annat sätt att räkna den här. Kom ihåg att ni har minus där. Och ni har minus där också. Det betyder att vi har konjugata. Så har vi a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2 betyder det. Så när vi har a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2, det betyder a plus b, a minus b. Det är den som vi ska göra. Så vi kan ta a som, vänta den här. Så har vi 3x, addera med 4. Plus b. Vårt b är 4 minus 3x. Multiplicera med a igen. 3x plus 4. Och sen den här gången minus b. 4 minus 3x. Och vi gör exakt samma sak på den andra också. Så har vi 2x addera med 3. Ingen parentes i den. Addera med, vi har ju b där. Så vårt b är 3 minus 2x. Sen multiplicera med 2x plus 3. Subtraher med 3 minus 2x. Så den här blir 0. Så har vi 8 där. Multiplicera med.
om du ser kanske att det 4 blir 0, 6x där då. Är 9x negativ? Nej, 9x. Den här blir negativ, negativ blir positiv, så har vi inte 9x, 6x, som jag sa innan. Okej, okay. Lika med. Det är samma sak här. Den här är 0 och 3-orna blir 0. Så har vi 6, och därmed 4, jag multiplicerar med 4x. Det här är ju 6, då har vi bara 4x där. Så har vi 48x är lika med 24x som vi fick från början. Där. Där fick vi där. Och då x måste vara 0.